3277, en persons lungvolym, y liter beror en lit, en modell av åldern x, så x där är ålder. Jag glömde att skriva så. År på följande sätt, alltså vi pratar om 10 år eller äldre. Okej, så y är lika med 110, multiplicerar med ln av x, subtraherar med 2, i parentes dividerar med x. Bestäm lungvolym för en 15-åring och för en 45-åring. Så har vi. Ni kan göra det här algebraiskt och grafiskt. Vi gör först algebraiskt. Så kan vi göra sen med grafisk senare. Så har vi y av 15. Så har vi 110. Multiplicerar med ln av 15. Så 3 med 2 dividerat med 15. Min räknare. Så har vi min räknare där. Den var. Den lämnade mig. Okej. Här. Så har vi 110. Vi kan gruppera den. Så. Multiplicera med ln av 15. Subtrahera med 2. Dividerat med 15. Så får jag 5,19. Vad blir det? Liter. Så. Sen i 45. Vi gör exakt samma. 110. Multiplicerar med ln av 45. Subtraherar med 2. Dividerat med 45. Så. Jag räknar det där. Jag ska bara ändra 45 där. Delete 4. Delete 4 där. Så. 4,42. Liter. Okej. Och i B. Åskådliggör lungvolymen grafisk för x mellan 10 till 70. Alltså åldern då. Som bestämmer vid vilken ålder en person har maximal lungvolym. Ska titta på det. Så. Vad säger den? Mellan 10 och 70 så skrev jag där. Vi låter min räknare gör för vår y då. Räkna för vår y. Så jag har window. Om ni vill veta det. Så har jag gjort F3. Så jag skrev 10 där, minimi, och sen max 70. Och sen skrev jag bara så. Sen draw, här är min funktion nu, 110, som ni ser i er bok. Okej, så draw, det ser ut så. Okej, skulle titta på när, ja, så, skulle se ut så. Max då. Samt bestäm vid, ser vi att när man, om jag tracer där nu då, trace, F1. Vi ska bara titta, vi börjar här. Vilken ålder har här? 10. Så, 10 där. Så har man 3,3 liter då, i lungorna. Så den höjer ju. Och sen plötsligt går ner redan. Så ju äldre man blir. 40, jag är 44. Aha, jag har bara 4,4 liter i mina lungor. Ja, det blir mindre och mindre tyvärr. Så är det. Så om du läser och du är i tonårs kanske. Så du har bra gymnasiet här. Så. Och sen högskolan här. Så. Sen ser du att det blir mer. Därför man blir tröttare och tröttare. Okej. Vi skulle titta på Gisol. Max. Och det ska vara 5,5 är det maximi. I 20 års ålder. Okej. I B där. I är I max. Så där.
är 5,5 när x är lika med 20. Cirka 20 års ålder. Så. Nej, cirka där också. Ja, allting här är cirka. Det är inte exakta. Okej. Så om du är i 20 års ålder. Njuta det. Då har det max. Luft i lungorna.